I den här videon tänkte jag skulle ge en fullständig lösning till uppgift 3.18 i boken ”Kemi 2”, utgiven på nr förlag. Kolla nu inte på den här videon förrän du själv har försökt lösa den! Om du bara tittar på videon och skriver av lösningen utan att själv ha tänkt till först, så lär du dig ju ingenting. I alla fall, så här lyder uppgiften. Ammoniaklösningar används ibland som rengöringsmedel. I ett sådant rengöringsmedel var pH lika med 11,68, för ammoniak gäller att Kb är lika med 1,8 · 5 molar. A. Beräkna rengöringsmedlets POH. B. Beräkna hydroxidiumkoncentrationen i rengöringsmedlet. C. Beräkna CNH3, alltså den ursprungliga totalkoncentrationen ammoniak i rengöringsmedlet. Ja, den här uppgiften är alltså en trestegsraket, där vi ska använda svaret i A för att beräkna B och sedan svaret i B för att beräkna C. Så vi sätter igång direkt med lösningen! När vi redan vet pH kan vi direkt beräkna pOH genom att ta 14,00 – pH. Vi får alltså 14,00 – 11,68, vilket är lika med 2,32. I b-uppgiften kan vi nu använda pOH för att beräkna hydroxidjonkoncentrationen. Enligt definitionen på POH får vi att hydroxidjonkoncentrationen är lika med 10 uppe till minus POH molar. Vi sätter in 2,32 och får då att koncentrationen hydroxidjoner blir lika med 0,00478630 molar. Det här avrundar vi till två värdesiffror, alltså 0,0048 molar, men jag behåller ändå alla siffrorna i miniräknaren. Som jag sa innan, så ska vi använda det här för att beräkna totalkoncentrationen ammoniak i rengöringsmedlet. I c-uppgiften nu är det en bra idé att vi först skriver ner vad som händer med ammoniak i vatten. Vi skriver en kemisk formel så här: att ammoniak plus vatten står i jämvikt med en ammoniumjon och en hydroxidjon. Här känner vi ju nu redan koncentrationen hydroxidjoner, det var den vi beräknade i b-uppgiften, men på något sätt vill vi komma åt totalkoncentrationen ammoniak här, alltså så att säga koncentrationen innan det skett någon protelys. Låt oss göra så här att vi ställer upp en tabell där vi kan resonera kring vad som händer med koncentrationerna när protolysjämvikten ställer in sig. I tabellhuvudet skriver vi in koncentrationerna ammoniak, ammoniumjoner och hydroxidjoner. Och under det ska vi strax skriva vilka koncentrationerna är före reaktion, Fr, hur de förändras, delta, och vilka de är vid jämvikt, Vj. Det vi är intresserade av just nu, det är vilken koncentrationen ammoniak här var före jämvikten ställde in sig. Den är alltså samma som totalkoncentrationen ammoniak. Och eftersom vi nu inte vet vad den är, så kan vi kalla den för x. Innan det har skett någon reaktion vet vi dock att koncentrationen ammoniumjoner är 0 molar, precis som koncentrationen hydroxidjoner. Men så vet vi nu då, för vi har räknat ut det i A och B-uppgiften, att vid jämvikt så är koncentrationen hydroxidjorden 000478630 molar. Ja, fast du ser här att jag väljer att trunkera eller korta avtalet här, så jag bara skriver ut 0,0047 och så tre punkter för att visa att jag fortfarande har med alla decimalerna i mina beräkningar. Nåväl, då vet vi också att när jämvikten ställde in sig, så ökade koncentrationen hydroxidjoner med nånting molar, Så det skriver vi in här. Hur är det då med koncentrationen ammoniumjoner? Jo, om vi kollar i reaktionsformeln här, så ser vi att för varje hydroxidjon som bildas, så bildas det också en ammoniumjon. Därför är det så att om koncentrationen hydroxidjoner ökar med nånting molar så måste även koncentrationen ammoniumjoner göra det. Och eftersom koncentrationen ammoniumjoner var noll från början, så vet vi att vid jämvikt, så blir koncentrationen ammoniumjoner just 0,0047... molar. Nu tar vi och tittar på koncentrationen ammoniak också. Den minskar när protolytianvikten ställer in sig, men hur mycket? Återigen tittar vi på reaktionsformen och ser att för varje ammoniumjon och hydroxidium som bildas, så går det åt en ammoniakmolekyl. Så om ammoniumjonkoncentrationen och hydroxidjonkoncentrationen ökar med 0,0047 och så vidare molar, då måste ammoniakkoncentrationen minska med lika mycket. Vi får då att vid jämvikt är koncentrationen ammoniak x – 0,0047 och så vidare molar. Nu ska vi använda oss av baskonstanten Kb för att beräkna x, och så småningom även totalkoncentrationen ammoniak. Vi tecknar baskonstanten, och får att den är lika med ammoniumjonkoncentrationen gånger hydroxidjonkoncentrationen delat med koncentrationen ammoniak. Från uppgiften fick vi att baskonstanten var 1,8 · gångyper-5 och den blir då alltså lika med 0,0047 någonting gånger 0,0047... delat med x–0,0047 och så vidare. Ja, här tar jag faktiskt bort enheterna för att det inte ska bli för kladdigt i beräkningarna. Och faktum är att när jag förenklar det här ytterligare till 0,0047 i kvadrat genom x minus 0,0047, så tar jag bort de tre punkterna också för att det ska bli tydligare. Men jag behåller hela tiden alla siffrorna i räknaren. Viktigt, viktigt! Nu är det lite handarbete med att lösa ut x här, så det sätter vi booms igång med. Jag börjar med att multiplicera med x–0,0047 både på höger och vänster sida om likhetstecknet, och då får vi att 1,8 · 5 gånger x–0,0047 är lika med 0,0047 i kvadrat. Sen multiplicerar jag in 1,8 · 5 i parentesen, vilket ger oss 1,8 · 5 gånger x minus 1,8 · 5 gånger 0,0047 är lika med 0,0047 i kvadrat. I nästa steg tar vi och adderar 1,8 · gånger-5 gånger 0,0047 både till vänster och höger. Då får vi att 1,8 · 10−5 · x är lika med 0,0047 i kvadrat plus 1,8 · 5 0,0047. Allra sist här delar vi med 1,8 · 10^(-5) både till höger och vänster, och så får vi att x är lika med 0,0047 i kvadrat plus 1,8 · minus 5 gånger 0,0047, alltsammans delat med 1,8 · minus 5. Det här blir, om man slår det rätt på räknaren och har med alla decimalerna, 1,27749055. Om man nu kollar tillbaka i sin tabell, så ser man att koncentrationen ammoniak innan reaktion, alltså totalkoncentrationen ammoniak, den var x molar. Så då är det bara att skriva in det, att koncentrationen ammoniak innan jämvikten ställde in sig, den var x molar, vilket är lika med 1,27749055 molar. Det där avrundar vi idag till två värdesiffror, alltså 1,3 molar. Så alltså, i en ammoniaklösning där pH är lika med 11,68 är totalkoncentrationen ammoniak 1,3 molar.